Jag heter Simon Johansson. Jag går just nu andra året på Campus Högskolan i Varberg. Jag pluggar till energitekniker, inriktning vindkraft. Jag valde Campus Varberg för att det ligger nära där jag bor och att den just är den enda utbildningen just nu som har en inriktning just på förnyelsebar energi med vindkraft som huvudmål. Just nu gör jag praktik här uppe i Statkraft på Smølla i Norge. Det är en vindkraftpark på 68 stycken Siemens-turbiner som då producerar totalt 150 megawatt. Här ska jag vara nu i 4 veckor och lära mig allting de håller på med här uppe. Det jag har fått göra under praktiken det är för att med ute i verkligheten sett hur vindkraft verkligen fungerar. Att med på servicer och sett hur hela arbetsprocessen fungerar. Det man får göra typ under en service det är liksom att byta olja, ja, spänna bultar och ja, kolla så vindkraftverken ser bra ut. Torka lite fett och allmänt övervaka så de ser trevliga ut. Tills de inte låter någonting och allting är normalt. Jag har även 8 veckors praktik på Cresto i Varberg. Så där jag då lär mig allting om fallskydd och selar och hur man räddar folk från vindkraftverk och sådana saker. Förnyelsebar energi lockar mig för att jag ser då att jordens resurser kommer att ta slut någon gång framöver. Vi kan inte hålla på och bränna massa kol. Vi måste fokusera på att producera mer el som är då miljövänlig som vindkraft, vågenergi, vattenkraft, solkraft för att då stärka vårt elförsörjning som kommer att bli mer och mer krävande i framtiden. Det jag gillar bäst med utbildningen är att vi har så mycket praktik och man får lära sig väldigt mycket ute i verkligheten. Vi har bra lärare och bra ledningsgrupp som gör att vi lär oss det som arbetsbranschen kräver av oss. Det jag vill göra efter skolan, eller ja, det är självklart att söka jobb. Det finns så mycket jobbmöjligheter runt om i Sverige och även en del utomlands. Vi kan jobba med allting inom energibranschen typ. På ledningsnätet och med vindkraft, vattenkraft, solenergi och allting som har med förnyelsebar energi att göra och allting som producerar el överlag. De företag som lockar framåt är ju alla företag, men det är ju självklart då de stora som Vestas, Siemens, Enercon som vindkraftföretagen. Men sen finns det också väldigt många små företag som håller på med solenergi som är på framkant och som håller på att utvecklas. De stora bolagen lockar ju mest för att de har den organisationen färdig. Man kan komma direkt in som en servicetekniker och lära sig upp sig av de erfarna personerna där.